ett Finland. Ja, Finland-Norge ikväll, ja. Yes. Yes. Heja, heja Sverige. Ska du spela? Ja, det är dags för premiär för Sverige. Man möter Österrike och ni vet hur det kan vara i en premiär. Det är nerver, har man satt ihop rätt folk som spelat tillsammans, har man ställt rätt målvakt i målet. Det är många frågor, men svaret kommer vi få på matchen som Sverige bara ska vinna, om ni frågar mig. Om vi frågar Tre Kronor själva, då säger de så här. Österrike i premiären, vad matchbild, vad tror du? Där vi är ju bättre i laget. Vi kommer vara spelförande, vi kommer ha mycket puck. Så det är viktigt för oss att göra rätt saker, att hålla mod i vårt spel. Viktigt också att vi får utdelning på våra chanser som vi kommer skapa. Men det viktigaste av allt är att vi tar Österrike på fullaste allvar. Nej, vi kommer ihop som ett lag. Det är många som är, jag själv också, har kommit in lite senare. Så det gäller att komma ihop som ett lag och göra... spela bra instruktioner och allting så som vi vill spela när vi möter lite bättre lag senare. Men jag tror det här är en bra första match för oss och vi måste komma in med en inställning och försöka vinna och spela bra tillsammans. Ser du på din roll då? Så i OS var det du som skottade in målen här. Är det, siktar du på det igen? Ja, det siktar man alltid på, men... det spelar ingen större roll vem det är som gör målen, utan vi ska göra det tillsammans här. Men förhoppningsvis kan man väl bidra med något i alla fall. Känner du någon skillnad från OS-laget till laget ni är här på VM? Men jag tycker det är ganska likt. Bra karaktär. Riktigt tom i en grupp. Och lite nya ansikten här som har kommit in här på slutet. Men Vi känner oss riktigt starka. What do you know about the Austrian team? Nothing. Ja, vad vet jag om premiärmotståndet Österrike? Jag vet att Marco Kasper från Rögle, stortalangen, spelar där. Så honom måste vi hålla koll på. Och så nummer 32 på backen, Bernt Wolf. Det namnet klingar riktigt, riktigt bra. Men en som har järnkoll på Österrike, det är Thomas Montén, assisterande tränare slash scout. Vi fick ju fördel att möta dem nu när vi var i spela Czech Hockey Games. Så att det är bra att vi fick en match mot dem. Annars är det en motståndare som vi i normala fall när vi kommer till VM har ganska dålig koll på. Nu spelade de mot Tyskland i söndags här också. Så att vi har två matcher på dem, så att säga. Men det är ett lag, tror jag, som kommer att prioritera defensiven mot oss och försöka ta bort, krympa ytor för våran del och försöka få mycket spelvändningar och få mycket pucktapp på oss. Så att jag tror att just en premiär också blir väldigt viktigt hur vi hanterar pucken i olika situationer. Hur mycket har du sett till dem då? Alltså hur i matchbild, hur man vill att Sverige ska spela mot vissa motstånd? Nej, men vi har ju, alltså som alla landslag, vi har ju en grundplan som vi vill utgå från och vill spela. Och den, jag skulle ju säga att till 80% så vill vi ju lägga liksom fokus på oss själva. Och vi vill ju försöka få, i en perfekt värld så spelar ju vi fullt ut som vi vill. Och så får motståndarna anpassa sig efter oss. Stort tack Thomas, nu har vi stenkoll på premiärmotståndet Österrike här. Och jag är helt säker och kräver vinst, det ska bara bli vinst mot Österrike. 4-1 är mitt tips, så att släpp pucken.